Ja. Det där handlaget hade jag också i 15-årsåldern. Ja, det är bra. Det är mycket drama, det är mycket surr på han alltså. Varför jag måste jävla upp käften så ska jag visa hur man gör när man packar en champignon. Mm. Ja, men visa nu då för fan hur skåpet ska stå. Visa nu hur jävla bra det är då. För snackar kan du i alla fall. Och ingen bra kniv. Även domaren ska skära sig. Jag behöver ett plåster. Herregud. Plåster, punkt nu. Dåliga fotbollsspelare gnäller på att man har för dåliga skor, att bollen inte pumpar. Han gnäller på att det var för dålig kniv. Det är skandal. Sen så när man packar så här champinjoner så är det viktigt att alla bitarna blir ungefär lika stora. Och det gjorde inte, var inte dina. Så, så kan man göra. Man kan snacka om man briljerar. Men hans jävla svampar var fan inte lika stora. Det såg ut som jag gjorde när jag var 10.